Här klingar klangerna redan i tonhallen och nu ska det bli sångfest av. Vi ska börja svenskt, vi ska börja med Carl Michael Bellman. Och vi ska börja med Ulla min Ulla. Allihopa tusen här sjunger Bellman. Det var en spelman där, Carl Michael Bellman, och nu blir det faktiskt en spelman till, Nils-Erik Fogstedt. Ja, han har i alla fall skrivit en sång som heter En spelman, och det är KFUM-kören, 80 man stark, som ska sjunga den. Det går inte en spelman i lötes vid det snår och blå. Hamnat i hösten. Och det finns ju massor med sånger om vår, men knappast några om hösten. Ja, det finns ju några förstås. Det finns en liten miniatyr som jag tänkte att vi skulle låta ljuda här, som låter så här. Till slut når jag väl fram till höstens rike, långt bort från vårens längtan. Jag plockar vissna blommor i ett dike, förlöst från vårens oro i min kropp. I höstens rike kanske tanken drömmer om kraft och värme under sommarns dag. Det sägs att minnena som åren gömmer ska bli det sista liv som lämnats kvar.
men kanske färgerna vid dikesrenen gör hösten skimrande och rik och glad. Och kanske ser man längre då när grenen förlorat sina täta gröna blad. Kammarkören det och Thomas Morley i allsångskonsert här i Tornhallen. Nu ska vi till någonting riktigt, riktigt svenskt. Och är det riktigt svenskt, det är åtminstone för mig så att det blir väldigt mycket Lillebror Södlund. Och så blir det Nils Ferlin. Och varför inte När skönheten kom till byn? Tänkvärd text av Nils Ferlin och en vacker melodi av Lillebror Söderlund. Ja, nu har jag vår första gästsolist på väg fram till scenen. Och det är nästan som man har presenterat henne redan när vi sjunger När skönheten kom till byn. Därför att nu är det frågan om en som trakterar nyckelharpa på ett fantastiskt sätt. Här är hon, Åsa Jinder.
Åsa Ender, välkommen. Vad härligt du spelar och vilken sällsam musik. Det låter nästan som klassicism det här. Tycker du det? Ja, jag tycker. Men jag glömde att säga vad den hette. Vad är det för sort? Vad heter titeln? Den heter I mina barns ögon. I mina barns ögon? Mm. Berätta varför. Ja, jag satt och tittade på mina barn när de lekte och så fick jag en ögonkontakt med båda två samtidigt. Så satt vi och tittade på varandra ett tag. Mm. Så kom jag på den här låten. Jag förstår att du inte bara sitter och tittar på dem utan du sjunger och musicerar med dem också. Sjunger du förresten hemma? Ja, jag har väl börjat sjunga nu lite eftersom jag har små barn. De det är vaggvisor förstår jag. Ja, lite roliga visor sådär. Kan vi få höra någon? Ja. Vill ni höra någon? Ja, visst. Vad brukar du sjunga för barnen? Ja, jag får ta Johannes älsklingslåt, den heter Mamma Mu. Ja. Så här. Vi har fått en konstig ko med konstiga små horn. När hon tror att ingen glor svarar hon i telefon. Hallå, mamma Mu, är det du, Mu? Åsa Ender! Åsa, det är ju faktiskt så här att... Det är faktiskt så här att jag hade tänkt lura dig att sjunga en visa. Det är ju allsångskonsert så du får inte bara spela. Det finns en visa som vi ska sjunga allihopa som heter ABCD-visan. Och om du följer med bort till flygen ska jag lära dig den. Tycker ni inte att de ska sjunga den? Jag visst. Kom med oss. En applåd för oss. Ja, Åsa. Det här är en melodi som är ett gammalt skillingtryck. Mycket, mycket gammalt. Och jag lärde den här. Så får du vara försångare. Den låter så här ifrån början av 1800-talet. A, B, C, D, A, B, C, D, kunde jag se. Pröva på sig. A, B, C, D, A, B, C, D, kunde jag se. Och så fortsätter den så här. Kunde jag se på dig, min vän? Kunde jag se för kärleken? A, B, C, D, A, B, C, D, kunde jag se. Fint, nu fortsätter du. IFGH, IFGH, kunde jag få. Och säg allihopa med. IFGH, IFGH, kunde jag få. Klappa och kyssa dig, och vilken tröst för mig. IFGH, IFGH, kunde jag få. I KLM, i KLM, hjärtat i kläm. I KLM, i KLM, hjärtat i kläm. Åsa Ender sjunger med sån värme som man blir alldeles varm hela hållen. Nu är det ju så att hon har försvunnit från scenen, men på sätt och vis är Åsa Ender kvar därför att hon har lämnat en komposition åt oss i kören som heter Stilla, ro och nära. Och när vi har format över hennes melodi till kör, då låter det på det här sättet när Inger Jonsson Ögren är solist. Ooh.
Ja. Tänk om man hade en sån där pipa som man bara kunde öppna mun och så lät det som ett sånt där instrument. Ja, önska kan man ju alltid. Hörrni, nu är det dags för en ny presentation. Fyra unga herrar ifrån Göteborg, man skulle kunna säga mästersångarna ifrån Göteborg. De har kappsäcken full med sång och musik och massor av olika stilsorter. Här är de, Triple and Touch! Välkommen hit till Sundsvall, Triple and Touch. Tack så mycket. Hörru du, du heter Göran Rudbo och borde känna dig ganska hemma i Sundsvall, eller hur? Ja, uppväxta. Ja, det är det. Ja. Och du har till och med varit med bland rörrockarna och sjungit. Mm. Hur gammal var du då? 12. 12. Det är därför det låter så bra nu när du har fått den här manskörs bakgrund. Underbart. Ja, Triple and Touch, hur länge har de förekommit? Ja, sen 84. Sen 84. Som kvartett. Ja. Du skrapade ihop ett gäng där som sjöng och spelade på gatorna i Göteborg, va? Vi började på gatorna. Ja. I hela Europa tror jag det var nästan. Det var det. Inte riktigt alla städer, men nästan. Det var så att när ni gick och tränade här så hörde jag en sällsam... Du måste berätta förresten vad du heter. Ken heter jag. Vännerholm. Ken Vännerholm. Ska vi Vännerholma oss fram till kameran också och säga att den där sången ni sjöng, jag tyckte den var så sällsam. Vad var det för någonting som ni gick och tränade på? Ja, för det första så sjöng vi den här. Ja. Det var väldigt trevligt. Ja, visst. Vi har nämligen kamrater som reser runt i jorden och tar hem sånger till oss. Så den här, den var från Haiti och det var en kille som heter Sten Kjellman som tagit hit den. Och sen åkte Björn Afzelius till Korsika och så fick han höra fyra killar som stod och sjöng om den vackra Barbara Fortuna. Och den vill vi höra också. Triple and Touch. Barbara Fortuna sa ett engrada. A tutti diamo lice, onor veto. En selmo a quella vita. Passada. Vilka klanger, Lasse Kronér. Ja, tack. Du är tenor.
Ja, kanske, tror du? Eller bas kanske? Ja, kanske bas. Ni byter och skiftar väldigt mycket. Ja, vi, den som känns bäst så tar vi. Ja. Inga problem. Och du, du ska sjunga solo nu. Ja, det då känns bäst så att säga. Ja, jag tyckte lika bra att ta den. Skämt åsido, det är en väldigt finstämd sång eller ballad som man numera säger. Berätta, vad är det för någonting? Det är en låt av Björn Afzelius som handlar om de stjärnor som liksom klarar en andra och som slocknar lite för tidigt. Det där. Vad heter sången? Ljuset. Jag ser hur ljuset brinner ut. Jag ser hur varje liv tar slut. De strålande blås som lyste för oss tar slut. Rinner alla ut. Jag ser hur livet rinner bort. Hur tiden alltid är för kort. Den ändlösa stig som skulle bli mitt liv tar slut, ska också nå sitt slut. Jag stod vid det rytande och såg ut i rymdens evighet. Och jag såg en svag men tydlig glöd. Jag såg att nya stjärnor föds. Och fast det var natt var det ändå inte svart. Där ute tändes nya ljus. Vi är en sekund i epokernas stund. Men vårt liv är en otillräcklighet. Så innan min låga fläntat ut och skymningstimman tiger still, vill jag vara ett blås för dem som följer oss en tid, ett ljus på deras tid. En tid, ett ljus i deras liv. Lasse Kronér. Lasse Kronér och Triple & Touch. En finstämd visa. Ja hörni, det finns visor för alla sammanhang, både i mörker och ljus. Och vi har faktiskt en text som säger det. En liten sång, helg och vardag. Den finns både i moll och i dur och den tar vi nu allihopa. En liten sång någon gång, så där vill han nog. En liten sång
Ja, hörni, när man har en manskör på 80 man, då väntar man sig storm och styrka och det ska vara full fortissimo när en man ska sjunga, i varje fall oftast. Men nu ska vi bjuda på en liten stilla melodi som heter Guter Mond, och den låter så här. FM-kören. Ja, hörni, varje kväll när vi är här i tornhallen och har allsångskonsert så brukar vi numera ta upp en ifrån publiken som ska sjunga solo. Vi vet att det finns massor som kan sjunga här, och vi fick tag i en flicka som jag tänkte vi skulle locka upp här. Hon heter Maria Forsell. Kan du inte komma upp? Du får en applåd där så kommer du upp. Ja, visst. Maria Forsell, berätta, varifrån är du? Du är inte från Sundsvall, va? Nej, jag är inte från Sundsvall. Jag kommer från Stockholm, ja. Eller utanför Stockholm. Och gillar att sjunga och musicera? Ja. Mm. Fastän du jobbar, vad var det? Du jobbar på charkuterier, var du styckare, va? Ja, jag jobbar med kött i alla fall. Ja, står där och kämpar och får fram cointron eller vad det heter. Nej, vad heter det? Nej. Entrecôte menar jag. Entrecôte. Ja. Jaha. Och du skulle sjunga, jag vet att du tycker om olika sorts sång, men framförallt så är det de här kärlekssångerna. Du har valt en sång, vad heter den? Den heter Balladen om fröken Cecilia Lind och karaokare, ja. Fredrik åker här. Ja, det är så spännande för den är så tät den där så att man vågar nästan inte spela, men jag tror att du vågar sjunga. Här kommer den. Följer i dansen precis vart
Varför rådnar Cecilia Lind? Se vad det för det Fredrik Åkar sa. Du doftar så gott och du dansar så bra. Din midja är smal och barmen är trin. Vad du är vacker, Cecilia Lind. Men dansen tog slut och vart skulle de gå? Maria Forsell, ja, vad månde bliva. Ja, hörni, när man letar repertoar för en sån här konsert så står man och funderar väldigt mycket. Vad ska man sjunga som kan passa lämpligt för all slags människor? Jag började leta i gamla böcker och kom så småningom ner i 1800-talet och leta gamla böcker. Och så småningom så hittade på flera sidor, så kom man så småningom fram till en som heter Kovisa. Så jag började titta på texten och ställa, töntigt, tänkte jag. Den var så töntig, så den kan man inte sjunga. Nej, det går inte. För den låter nämligen så här. Bondmedle här nu, så måste vi ha en spelman med naturligtvis. Även om inte spelman är så bra skick enligt den här visan. Du-ri-a-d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 u-ri-a
Hurtigs bröttskinn. Du, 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 Jag bläddrade vidare där och kom till några sånger som var riktigt dåliga faktiskt. För jag, ja, de var nästan, åtminstone dåtiden, ganska ekivåga tror jag. De gick bara inte att sjunga helt enkelt, för de lät nämligen så här. Kosse lilla snäll, kom till mig ikväll, när som var och mor har somnat. Säg nu inte nej, för jag väntar dig. Innan jag så helt har domnat. Vi ska tuffa då som två duvor små och vila i varandras armar. Du ska krama mig och jag ska krama dig emellan sängens båda karmar. Ja, och så... och så bläddra och vers på vers på vers och det vart bara sämre och sämre. Hur ska ni föra? Hej och hopp med fart, vi ska ha det rakt, vi ska ha så hjärtans roligt. Du är nu på led, nu till månens sken, nästa som när det är soligt. Vi ska tutta då som två duvor små och vila i varandras armar. Du ska krama mig och jag ska krama dig emellan sängens båda karmar. Du kan det vara. Nu ska vi tillbaka till Åsa Jinders musik. Hon har skrivit så många spännande titlar och annorlunda musik. Nästa stycke låter, tycker jag, som en koral eller irländsk folkmelodi, men det är hennes signum på det. Den har så vacker titel dessutom. Den heter Men inom mig log hjärtat. Åsa Jinder! Thank you.
Men inom mig låg hjärtat, det gjorde det faktiskt när vi lyssnade också. Men det har väl sin förklaring om det är en sån titel. Berätta, Åsa. Ja, det var en natt jag satt och komponerade bara på nätterna. Och jag kände mig väldigt lycklig och jag ville befästa den här lyckan då med en låt. Så gjorde jag den här och sen när jag hade hört den så tyckte jag att det var inte så raffig direkt. Så att jag ville förklara det här då på något sätt. Så, men inom mig låg hjärtat. Vad fint. Vacker titel, intressant. Och musiken, så härligt. Ja, hörru, du märkte att vi har en spelman här i körledet. Jag tänkte, kan man inte... Jo, jag har fixat det. Har du fixat det? Har du fixat? Ja. Kom igen. Mats Ottesen kommer här. En applåd för Mats. Ja, då får ni tota ihop någonting. Varsågoda. Nu ska vi till 40- och 50-talet och minnas de sånger som kom strax efter kriget. Vera Lynn sjöng dem och ni sjunger dem nämligen... Sorter. Här är Triple and Touch tillbaka. Ja, nu har vi en man kvar i Triple and Touch. Berätta, vem är du? Håkan Johansson heter jag. Och du låter som en bas, är du det? Nej, det är så att vi blandar lite. Ja, det är väl ingen... Det är samma här, hör jag. Ja. Ja, hur är det med dig? När började du sjunga egentligen? Det är inte så länge sedan, det är på senare år. Du sjöng aldrig i skolan alltså?
Nej, då var det mer fotboll och sådana grejer som gällde liksom. Då... Ingen tonbildning, ingen utbildning. Nej, det är dåligt med det. Och ändå låter det så bra. Hur kommer det? Det var en svår fråga. Det var jättesvår. Okay. Men det brukar låta alldeles speciellt när du har mikrofon framför och så låter det en sån här dum och allt ja, vad det är. Ja, men då behöver jag en ton också. Ja, men vänta, ska du få höra. Ja. Var beredda allihopa nu, för nu kommer det något fantastiskt, energiskt, intensivt. Får vi en ton där borta? Triple and touch. When I was feeling so bad, I asked my friends the doctor just what I had. And I said, doctor, Mr. O.T., doctor, could you please tell me what's there with me, doctor, and you said, yeah, what do you need, what really need, good love, all you need is love, good love, come on, baby, come squeeze me tight. Don't you want your boyfriend to be alright? And I said, baby, oh, it's for sure, baby. I got a fever and you got a cure, He said, yeah. All you need, all you really need, good love. All you need is love, good love. Pata Pata, it's the name of a song we do down Johannesburg way. Yeah. And everybody just starts to move like you are doing soon, as soon as Pata Pata plays. So, sack, yeah, sack, let's see, Pata Pata, sack, yeah, sack. Vi tänkte göra så att vi ska ha med er på den här låten. Vi har ju kören här också, vi ska de hjälpa till lite grann. Vi tänkte börja med alla herrarna i alla fall. Alla karlar, om ni tar fram rösterna och kommer här. Mamma hea, mamma hea, mamma. Mamma hea, mamma hea, mamma. Tryck på lite mer kanske. Mamma hea, mamma hea, mamma. Kom igen nu. Mamma hea, mamma hea, mamma. Ni fortsätter bara så liksom hela tiden. Mamma hea, och damerna svarar. Nazi, bada, bada. Mamma hea, mamma hea, mamma. Damer. Nazi, bada, bada. Om du kör på flygeln, så kör ni där. Jag har sagt, okej! Jag har sagt,
Tackar alla musikanter, Åsa Inne, Ripple and Touch. Vi syns igen om en vecka med mera sång här från Tornhallen och Allsångskonsert. Tack så mycket.